bara flyttas ett steg. Va? Får kungen bara flytta ett steg? Mm. Du är säker på det? Hallå där. Hej, hej. Var har du varit? Hej. Jag har varit på utomlands, har jag varit. Men var utomlands? Var har jag varit? Jag har varit på i Tyskland. Har du varit i Tyskland? Ja, tänkte åka till Tyskland, men så kom jag på det att där jag varit. Så sa jag det att nu tar vi åker till Norge och... Hörru du, din väska där, vad har du i den då? Den har jag... Om du ger mig väskan så... Jag hade ju den jättelänge på den axeln, så nu tänkte jag att... Ja, nu men om du ger den till mig nu så... Vi vill ta och titta på den, så det vill ni. Ni vill titta på min väska. Ja, det är din väska, eller hur? Det är min väska. Kan du ge mig väskan? Själva skalet är mitt. Ja. Den, har du packat mitt. Den själv? Ja. Mm. Jag har packat den själv ofta. Hoppsan, ja. Det är det första man säger när man tittar ner i en sån här väska. Du, det var en väldig massa... Om man jobbar med... Vi får ju förmoda att det är knark tull. Då. Ja. Kokain faktiskt. Det är massa kokain. Massa kokain, som jag har i min väska. Ja. Det har jag i min väska. Och det var ju inte bra, hörde du. Nej, det var riktigt, riktigt dåligt. Ja. Det var fult av mig. Ja, det var verkligen fult av dig. Så vi kan väl göra så att ni säger fult. Vi kan göra så här, att vi får ringa polisen. Ja, du får stanna kvar här. Med dem om Du får stanna kvar här! Om du fick välja vad du skulle se på tv, vad skulle du se då? Ja, personangrepp är ju alltid kul. Hej! Kommer du ihåg vad vi skulle göra idag? Nej. Jo, Christer är från TV skulle vara här och ha en liten lektion med er. Så varsågod, Christer. Tack så mycket. Jag heter alltså Christer Glänning och jag ska snacka lite mer om bögnoja. Här har vi då ett skivomslag föreställer den amerikanska gruppen Village People. Den här killen är indian. Han föreställer någon slags byggnadsarbetare. Jag kunde få för mig att olika killar, att de var bögar hela tiden förut. Och det här förstår jag nu att det hängde inte så mycket ihop med ilska, utan det var ju snarare en rädsla från min sida. Nu har det här blivit mycket, mycket bättre. Jag har inte alls de här problemen längre. Va? Jag har inga problem att handla, även om expediten är en man och sådär. Jag stänger inte av radion längre bara för att det är jumper. Som han, Jan Danielsson, som har program som Ett med naturen. Jag kan ju se idag att det är en jätteduktig kille, va? Nu är det så här på en åran Sverige att folk rör sig ganska mycket. Ta den här positionen nere i baren, ganska långt ner här. Då märker jag att den här killen, som vi kan kalla för A, att han iakttar mig. Jag får en känsla av att han iakttar mig. Flyttar mig hit ner i riktning ner mot kille vit overall här nere. Enligt min bedömning så ska jag nu vara skymd både för A och sen B som finns längre ner på höger sida i lokalen. Då kommer han in igen tillbaka härifrån. Han har tydligen bara varit ute på akterdäck, hämtat luft eller någonting. Ner i lokalen där jag uppfattar att jag kommer att kunna vara något sånär fredad. Då dyker den här killen som vi kallar för B upp.
följer mig ner hit någonstans och frågar om jag har eld. Får en position som jag bedömer som relativt säker. Jag säger relativt säker, för i det här läget då upptäcker en grupp män som vistas här nere. Man får gå väldigt nära dem, man ska komma förbi dem för att kunna komma upp och gå bakom de här borden, vilket är den enda tänkbara vägen om man ska ner till barn igen utan att passera A och C, som ni minns tidigare, som står här nere och hänger och som vid flera tillfällen har varit fram och gått ganska nära mig. En av dem har till och med andats på mig. Då, vad händer då? Vad inträffar i det läget? Jo, jag försöker vika undan, komma ner den här vägen. Här är jag tillbaks i princip i min utgångsposition. Jag är alltså ner riktning övre delen av baren. Här där jag var från början och den platsen som jag lämnade när jag första gången kände mig hotad av de här personerna som vistades här nere som hade fått syn på mig. Alltså vändpunkten för mig personligen, den kom ju när jag bestämde mig för att se den här killen som en person, va? Istället för att bara stirra mig blind på hans sexualitet och så. För vad är nyckelordet nu då? Sara? Tolerans. Precis. Tolerans. Hej då, Christer! Det roliga med den här sketchen var att han hade åkt Finlands båt. Du får bara flytta dina egna pjäser. Det är bara de svarta som är mina alltså. Just det, nu kommer jag ihåg det. Just det. Precis, det är mitt fel. Jag visst. Så. Hej. Nu har vi en del att ta itu med det. Ja. Nej, du får ursäkta, alltså, men jag har redan glömt bort vad vi skulle prata om. Ja, vi ska gå igenom era nya internutvisningar, va? Så. Nej, den håller inte jag just nu. Gör du inte det? Nej. Ja. Men vad är det då vi ska möta om? Ja, jag har ingen aning. Ja, men alltså, vi skulle behöva ett möte, eller hur? Vi skulle möta om någonting. Jag skriver upp det. Kristina står här klockan 3. Jo, men det är säkert på. Det har jag skrivit upp här också, vet du. Det står här. Vi skulle inte gå igenom säljkurser då? Nej, men det är inte mitt bord, vet du. Det är Franke som har hand om det nu. Så. Mm. Det var konstigt. Vad kan det då vara? Det måste vara någonting helt annat, så. Sånting helt annat. Mm. Vi kanske skulle ligga med varandra. Ja, så kanske det var. Så kanske det var, ja. Tror du det? Ja, inte vet jag, men alltså, det skulle verkligen vara likt mig. Åh, gud. Nu kommer jag på vad det var. Vi skulle gå igenom våra förmånsbeskattning. Åh, just. Åh, gud, vad förärligt. Gud, vad förärligt. Här ligger jag. Bara tar emot det. Vart är tokigt det här, du? Jag får be om ursäkt. Det var mitt fel. Jag hade kunnat titta i väskan. Har du papperna med mig? Det roliga med den här sketchen var att det var så mycket sex och sånt.仲有一個姓韓的敗類，佢係一個可以成為優秀武術家嘅稀有人才，但係佢，你應該知道點樣去挽救少林寺嘅聲譽，你。 Du vet, om du är intresserad av en tjej, då ska du aldrig börja med att bjuda på middag. Men det är det felet många gör. Och det är inget bra, för det blir för laddat. För då måste man fatta ett beslut. Ska vi hem och dunka på varandra eller ska vi typ aldrig mer ses igen? Och det blir för definitivt. Man ska ta något mycket mer avspänt. Alltså, något coolare. Något lugnare där du kan lära känna henne.
Nej, idealet är faktiskt en frukost. Lugnt, skönt, opretentiöst. Inga höga förväntningar. Det är perfekt. Hej. Ja, just det. Hej, kom in. Du, det finns visst bara ett ägg, tror jag. Nej, det är lugnt, Jens. Det är så igen. Jag kan ta lite yoghurt så här där. Det kanske var lite gammal. Ja, dessutom får du visa dig själv, vem du är. Ingen skitsnack, ingen krusiduller, bara du själv. Ja, en frukost är helt perfekt. Du läser. Tack. Nej, du, jag går och tar en dusch nu. Välkomna ska ni vara till Teknik i kvadrat. Idag ska vi rikta blickarna bakom tv-rutan och vad finner vi där? Mycket sladdar och teknik, men i all röra en så kallad black box. Sedan förslaget om tv-säkerhetslagen som bolades 1979 är det obligatoriskt. Den händige finner blackboxen bakom strömgrejen till vänster, snett bakom bildröret. Lekmannen gör sig icke besvär. Vi har här, så att säga, plockat ur blackboxen ur en standard 10-tums så kallad husvagns-tv. Så här ser härligheten ut. Vid en normal tv-explosion, och då kan vi i förbifarten nämna att de flesta sker i husvagn, exploderar det så kallade bildröret till en följd av transistorfel. Bildröret exploderar mot tv-tittarens riktning, som den röda pilen visar, och följden blir att personen i fråga får glasplitter i ansiktsområdet och i lyckliga fall slutar som blind. Låt oss granska ett praktfullt exempel. Röret exploderar. Rummet blåses ut av den påföljande tryckvågen och lämnar inga spår till haverikommissionen. Men det är där den så kallade blackboxen kommer in i bilden. Ett vanligt hjälpmedel vid flygolyckor och numera också vid tv-haverier. Haverikommissionen kan nu dra sina slutsatser om olyckan. Musikcafé. Du lyssnar igenom varenda en av de här megadeth-plattorna. Okay? Ja, varenda låt alltså. Och sen om du hinner så går du över på alla Slayer-plattor här. Okej, okay, men Metallica då? Nej, det kommer aldrig innan med lunch redan. Eller bank. Du, får jag prata med dig ett ögonblick? Vi har ett litet problem här, förstår du. Det är så här att vi har fått alldeles för mycket pengar inne på banken och vi måste försöka bli av med lite grann. Jag vill bara höra med dig, är det möjligt? Skulle du kunna tänka dig att ta med dig kanske en kasse eller sådär hemma? Jo då, visst. Det kan du göra? Ja. Bra. Då börjar med de där så ska jag hämta lite mer inne på valvet kanske. Nej, kanske bad? Framförallt så ska du få sitta och vakta i tjejernas omklädningsrum. De kan bli helt vilda när de duschar, du vet. Hörru du, pilla inte på repet där. Ja, mopedaffär. Du grabben, när du är klar med den där, då vill jag att du sticker ut i Porschen sen och bränner däck med den lite grann. Men syng dappen då? Nej, men det tar vi imorgon. Bara var sönder den där ordentligt nu. Eller kanske lärare?
Och så till imorgon. Ett A4-blad med just era synpunkter på Shakespeare. Och så förresten så måste jag till ett möte. Så jag hinner nog bara klämma en eller möjligen två på bröstet. Pentagon presenteras av Pyrenéerna. Men okej, men nu har jag. Just det, den ska vara nere där. Får bara flytta en pjäs i taget. En pjäs? En pjäs bara. Vad stod de här nu då? Tänk att vi svenskar kan bli så glada, sociala och avspända efter bara ett par öl. Vad skulle du vilja se mer på TV? Ja, det är en svår fråga, men gärna mer debattprogram. Tycker jag om aktuella saker, inrikespolitiska, utrikespolitiska. Det tycker jag det är intressant. Vad har historien för betydelse för oss idag? Kan vi lära oss av vårt förflutna så att vi inte upprepar gamla misstag? Håller svenskarna på att bli ett historielöst folk? Eller är det så att det är idag som vi verkligen har fått perspektiv på det förgångna? Ja, välkomna hit ska ni vara ikväll. Vi ska alltså prata historia här. Och jag tänkte att du ska få möjlighet att inleda här, Martin, för att du har en del saker som du har funderat på. Varsågod. Alltså, jag har absolut ingen aning, men alltså, var det inte så att folk förr var mycket, mycket fattigare. Alltså numera för länge sedan. Var det så att folk var fattigare? Det var ju precis tvärtom. Var det inte så att en del människor var mycket rikare? Det är en uppfattning som jag har fått. Nej, jag vet inte. Vad grundar du det på? Ja, men tänk på alla de här stora perukerna och underliga byxor de hade. Det måste ju varit jättedyrt. Du menar att det var dyrt att köpa peruker? Att ja, det kostade. Visst, vad säger ni? Ja. Men var inte mer krig och så? Massa krig? Att de krigade mer förr i världen? Ja. Vad säger du? Vänta, tänker inte du på en kung? Inte en kung du tänker på? Med... Vadå, som krigare? Nej, men alltså som har peruk. Som hade peruk. Jag vet inte. Var det en kung? Vad säger du? Nej, jag kom på en sak. Jag vet inte, det kanske inte alls har någonting. Men min farmor, hon har massor med prydnadssaker hemma. Så jättegamla tydligen. Är det någon mer som har sett sådana? Ja, de har sett flera tusen år. Förlåt, snälla. Var det inte så att det fanns djur, typ djur förr? Men man fick inte röra dem. De var numera utdöda djur, sådana som inte finns idag. Men vadå? Att det skulle ha funnits djur förut som inte finns längre? Är det så du menar? Nej. Jag tar tillbaks. Okay. Vi kanske går vidare i diskussionen. Om vi säger så här, jag ska veta. Jag såg en gång en bild på en gubbe som hade, han satt på en så här väldigt konstig cykel, ni vet, ett gammalt fotografi, svartvitt, och så satt han på en så här cykel med stort hjul fram och ett jättelitet hjul bak. Och så känner jag någon som har sett en sån bild. Jag vet inte om han var kung. Det var intressant att du säger det. Kanske han var faktiskt, för han hade sån här hög hatt på huvudet. Just och jättelångt skägg och så. Så det kan mycket väl ha varit en kung. Det faktiskt det. Vad säger du? Jag kan ju inte heller någon. Det här är ju inte mitt jobb, ingenting. Jag jobbar ju på skivbolag, va? Men var det inte så att de har hittat en sån här med hög hatt och skägg i ett väldigt djupt hål i marken? Du menar de har grävt ut någonstans och hittat en gammal sån? Just det. Är det någon som känner igen när du talar sån här? Vad säger du? Du ville komma in, ja. Men var det inte så här att man sa inte du till varandra, utan man sa fabrikören och direktören och sånt precis. Där? Precis. Vad säger du? Och så är det jättekonstigt. Vad är klockan? Känner ni igen det? Var det så alltid? Var det så? Får jag säga en grej? Det där med vad är klockan, det var väl på fest eller något i den stilen? När då menar du? Men vad pratar du om nu? På stenåldern eller?
medeltiden typ. Nu har vi jättekort om tid. Jag vet att du vill komma in. Jag vill fatta det kort. Jo, för förr i tiden, för jättelänge sedan. Ja, fattar väldigt kort. Ja. Då pratar de ju så konstigt så då förstod de ju inte ens varandra. Var det så? Men vi har inte tid riktigt att gå in på det. Jag vill bara följa upp här innan vi sätter punkt för att nu börjar vår tid rinna ut här. De här djuren du pratar om, vad var det för någonting? Fanns men det flög ju ur med bara släppte där det nu. Var ingen... Du vill inte gå in på det alls? Alltså, han har rätt. Jag har också hört om det här med djur. Att det fanns förr och de var jättestora. Men det kanske är ämne för en hel debatt som vi inte kan ta upp idag. Vi måste sätta punkt där, hemskt ledsen. Debatten går vidare. Fortsätt gärna diskutera hemma i sofforna. Vi ses igen nästa vecka. Då ska vi diskutera nya ämnen. God afton. Det var massa. Vad menade du? Alltså du sa att det fanns djur. Ja, alltså jag hade ju, det flög ur mig, men jag har tydligen... Det roliga med den här sketchen var att de inte visste någonting om vad de diskuterade. Vad skulle du vilja se mer av på TV? Det skulle vara rätt kul att se lite mer om heminredningen faktiskt. Det är roligt att förnya sig lite grann när vi är ute. Det är just det jag råkar vara ute och titta på just nu. Så. Och det skulle jag gärna vilja se mer om.